I förra avsnittet av Let's Play Dead Space. Jag vill hjälpa dig. Kom hit. Så kan vi hitta på någonting. Vi kan gå och ta en kaffe eller ta en drink eller någonting. Typ representera så här, goda människor, och de röda är då onda. Och längst åt det här hållet så springer man bara förbi den så där. Och så har vi en till här som försöker att imponera på mig. Hallå allihopa och välkomna tillbaka till mer Let's Play Dead Space. Och nu är det dags att följa efter det där monstret med sin gula väska som vi såg, inte slåg. Kanske blir ett nytt ord som kommer in i jackan i Blivis ordlista. Men han kanske gick in till barracks, för han kanske ville sova lite i barackerna. Han var så trött för han hade inte sovit på flera timmar, och då sov han dåligt så måste han gå och sova. Förr eller senare så kommer då kroppen att kollapsa för han är så trött så man måste gå och sova egentligen. Man är tvingad. Och här så har vi en liten låda. Och den där symbolen är bekant. Det har vi sett på flera stora lådor tidigare. Vad är detta för dörr? Jag antar att det var en anslutande dörr från... Ja, jag antar att det var det stället jag såg från något rum tidigare. Men för nu så kan vi lika gärna skita i det och länsa vad som finns i de här sängarna. Här har vi ett... inte ladda om, jag vill ju... Dra till med den ett large medpack. Det är ju aldrig fel. Jag vet dock inte riktigt vilka som sover här. Men de här antar jag är de som bor här. Och nu blir de sura på mig här för att jag gör intrång i deras hem. Och jag kan inte komma ut härifrån. Och vi har såna här små barn. Är du arg för att jag dödade din mamma nu? Eller pappa eller vem det var? Ja, ni ser inte alls... Det ser inte direkt... relaterade ut, eller vad man ska säga. Det säger man väl i alla fall på engelskan här. En jävlar monsterrush här. Och vi har en sån här som försöker slå jag vet inte, Mike Tyson. Nej, inte Mike Tyson, det där är ju för fan boxning. Men typ Usain Bolt, Asifa Powell eller någon på, ska se om jag kan slöa ner honom sådär. Det gick ju, det går bara om man vill och har humör för det. Och jag kan fråga dig om du vill ha lite smör på det. Och du vill ha min rygg antar jag, eftersom du bara kör ner dina klor i mig sådär. Och innan jag håller på att dö här så får jag ta och fylla på och slöa ner dig, han. Jag visste inte. Ja, det är inte lätt att hinna sätta in sig på benen. Herregud, det här är väldigt stressande. Stressant höll jag på att säga där. Sätter verkligen min simultankapacitet på prov här också, för jag måste hålla koll på 100 saker samtidigt här. Och ännu fler, vad är detta? Var kommer ni alla ifrån egentligen? Och fyll på med line racks nu, jag kan inte slöja ner dem. Fyll på, det får inte vara snålt här. Skjut av benen sådär, och du lämnar en small med pack. Det var precis vad jag behövde nu. Tack för att du avlastar mig i mitt arbete. Så, ska vi se. Det är en kvar här nu. Då, vänta. Jag vill ha ammunition. Jag hade plasma energi där. Det var ju tur det, annars hade det blivit lite svårt. Och jag stampar på dig som straff för att du försökte sätta dig upp mot mig. För att då vet ni vad som händer, mina kära små monster. Okej, det är tydligen inte slut på... väskorna här, om jag bara kunde... Det verkar som jag träffar honom. Jag är på att säga, för du kan inte sikta för 5 öre. Men jag träffade ju ändå. Och det blinkar orange ljus här. Det är disco. Och det är hoppande. Som är ganska logiskt att man gör på ett disco faktiskt. Och mera lådor. Det var som jag trodde att det fanns här på väggarna. Men det där kunde jag inte öppna, tråkigt nog. Nu blir jag sad panda. Men jag blir samtidigt en happy panda för att jag ser en small medpack som ligger och dräller här. Och jag är tacksam för alla sådana där jag kan få. Och jag har en store här. Så att nu kan jag sälja den där Ruby semiconductorn som jag faktiskt klippte bort det. Men jag vann en semiconductor, om jag nu inte har sålt den redan, vill säga. Inventory här, så var den Ruby Semiconductor. Så nu får vi en jävla massa pengar här. Är det något mer som jag kan sälja här kanske?
Jag vill gärna ha mitt small med pack till senare. Men jag kan köpa lite plasma energy kanske. Där ja. Så jag kan lika gärna köpa på med en ett gäng med såna. Och lite medpacks. Är aldrig fel. Jag kan köpa en power node. Bara för att jag har humör för det. Och så springer vi. Här har vi en textlogg. Som jag skiter i nu. Utan jag vill gå vidare in i exit. Jag vill inte ha några mer monster inne i det där rummet. Jag har fått skjuta tillräckligt för idag. Åh, ledsen. Jag kan tyvärr inte hjälpa mig. Ser ut som man har typ samma hjälm som jag. Eller något. Men jag är ledsen att behöva lämna er där. Det gör ont i mitt hjärta, men det är vad spelet har bestämt. Jag är ledsen, jag kan inte göra något åt er. Där har vi i alla fall lite line racks som du kan se, för du hänger där i taket. Och spänner dig med rädsla för vad som ska hända. Kan jag i och för sig förstå, hade jag också varit. Men nu, hallå, jag vill följa med dig in dit. Jag tror det var någon gubbe som försvann in i det där rummet. Så bara lämnar han mig här. Du är ju schysst. Är det det där som ni kallar för medmänsklighet? Att skita i de som finns i en omgivning. Inte okej. Men här har vi i alla fall lite lådor som jag kan trösta mig med. Jag blir så ledsen. Han vill inte ha med mig i det där rummet. Han bara gick och inte tänkte på, och bara tänker på sig själv. Men nu har jag i alla fall en väldigt... en jävla massa medpacks. Jag vill se om det är någonting. Jag tror att jag har fått med mig det mesta i det här rummet. Så att vi går vidare in till Access to Lower Engine Rooms. Så vi är alltså ner i de lägre regionerna. Och här inne har vi ett rum där det kommer att vara hett. Hett i den här lådan kanske. Nej, där är det snarare kallt och svalt och skönt. Och det där var... också skönt hade det kunnat vara om jag inte hade haft fullt i mitt inventory. Men här har vi ett slags pussel kan vi säga. För att här inne kommer det vara såna här eld. Såna här eld, snygg grammatik. Men det kommer att vara eld som skjuts ut från de här motorerna. Och då måste vi förstöra de här kraftkällorna. Som bidrar till att skjuta ut sån här eld. För om vi går in här i elden så kommer det att bli grillfest. Och vi kommer att vara maten för den grillfesten. Och det vill vi ju inte. Så då kan vi använda den här, de här grejerna som hänger här. Som skydd för att inte bli mat. Och skjuta sönder de här grejerna som bidrar till att hålla den här kraftkällan igång. Jag tror att det är en till på varje sida här. Där trodde jag att jag skulle bli grillad faktiskt. För det såg ut som om jag höll på att fatta eld där. Men det gick ju bra. Det där ska du däremot inte göra. Fort fylla på med medpacks nu till fullt liv. Jag går långsamt bakåt här. Ta lite paus. Så, försvinn eld. Så där ja, och så går lite tillbaka. Och så kommer vi att behöva göra samma sak på andra sidan. Nu är den tillräckligt långt tillbaka. Så att nu kan vi börja med den här sidan. För det finns ju inte bara den ena sidan, utan det finns ju faktiskt också den andra sidan. Man kan flytta den här i sidled också. Den här skyddssaken. Jag tror jag måste göra där. Och ja, varför man nu skulle vilja göra det, det handlar ju mer om att gå framåt och bakåt än någonting annat. Ska vi se, jag kan nog träffa den härifrån. Sådär ja, nu så släcktes ytterligare en källa till det här onda. Jag vill inte att Isaac ska gå in i den här elden, för att ja, det gör väldigt ont då. Men... jag trodde att det skulle vara en tredje här. Sitter den kanske på andra sidan. Det verkar inte så jag kan komma längre i alla fall. Vänta, är det någonting? Förstör jag inte den där borta eller? Ja, jag missade den där. Så nu när man har förstört alla
så slutar den här eldsprutande draken, eller vad man ska säga. Men det slutar i alla fall att komma eld ur de här maskinerna. Så att då kan vi ta våran, jag ser inte, Singularity Core, som var det vi kom hit för. Men nu, okej. Jag trodde att det skulle börja igen, vilket hade varit rätt ironiskt med tanke på att vi nyss förstörde grejerna som håller den här de här maskinerna uppe. Och nu verkar det som att vi ska in i något nytt rum här, för vi fick objective added. Och nu är elden lös. Det är knappt man vågar öppna de här lådorna, för att det brinner ur dem. Och eld är inte mysigt, för man vill ju inte bli grillad. För att då så kan man få tredje gradens brännskador. Och det verkar som att vi ska in hit. Är det, någon, är det vad jag tror att det är här inne nu? Nu är det helt mörkt. Och vi verkar vara helt ensamma här faktiskt. Men jag hör någonting. Någonting som kanske kommer emot mig. Oh shit. Det här ser inte så lovande ut. Vad händer? Det är eld överallt här. Ska jag göra... Ah, tjena. Det är du. Åh, det kommer en sån här. En brute. Det var ju inte riktigt vad jag hade önskat mig. Och han dödade honom. Fan också. Ja, det var sorgligt att du skulle mista livet så här. Efter så länge tillsammans här. Men då är det upp till mig nu att ta hand om brute här. Så det är bara att använda. Jag tror att det funkar. Så där slår jag ner honom. Springa runt på andra sidan. Och skjuta honom i böllerna här. Och sen så kommer han att vändas. Jaha. Han kryper ihop. Ja, ja. Desto bättre för mig då. För att då kan jag träffa böllerna här. Så mysigt. Men vad har du i dina... Det ser ut som du har var där. Det betyder att det inte är någonting naturligt. Jag har inga medpacks kvar också. Jo, jag tänkte väl att jag hade det. Annars så hade det här blivit väldigt svårt. Och jag hade fått liksom mer ont än vad som hade varit nödvändigt. Jag har mött den här bossen liksom i mycket värre situationer än den här. Men så att... det kommer förhoppningsvis att gå bra nu. Och byt till inventory. Inventory var det. Kom igen. Och så fyll på stasis där, ja. Så försöker han att slå mig. Det är fegt att slåss. Hörde du? Åh, det var precis att jag hann slöa ner honom där. Det höll på att bli riktigt... dramatiskt. Och jag fick honom. Yay! Fan vad äg du blev. Så hoppas jag att du inte lever. Nej, det verkar som att han är död här nu. Får jag ingenting för det då? Det är allt jag kan begära i alla fall efter den där intensiva striden. Men den här snåljåpen vill inte ge mig någonting. Fan också. Men jag antar att jag ska ut härifrån nu då. Kan lika gärna länsa... de här skåpen, för att nu så har jag ju tömt nästan mitt vapenförråd här, så att ja, det får man ju vara tacksam för. Extreme danger, vad är det för? Oh damn. Nu, det här ser inte så lovande ut här. Så att ja, jag vill inte bli grillad här, så att det finns inget annat alternativ än att röra sig utåt, ut i friheten, medan det flammar upp till och från här. Och till och från så kommer det också att vara lite lugnare här. Så nu är det ett nytt batteri vi ska sätta in här. Vi har blivit plötsligt blivit batteriansvarig. Det är vårt nya jobb. Och så ska vi åka lite hissigt. Så mysigt. Så det känns ju bra att man står i en trygg plats. Så var kommer den här hissen att ta oss någonstans då? Klick, klick, klocka. Klick, klick, klocka. Det går långsamt. Klick, klick, klocka. Så har vi lite fläkt här nu.
Så det kan jag verkligen behöva. Efter den där striden mot Brute och svalka av mig svetten lite. Men i nästa avsnitt av Let's Play Dead Space så kommer vi att fortsätta våran väg ut härifrån. Och se vad som väntar oss längre fram. Så att tack för att ni tittat. Ha det gött allihopa, så ses vi i nästa avsnitt. Ha en fortsatt bra dag. Hej då.